Ja, det är så mogen som jag är. Det här är min mod och i min hand så håller jag mjölk. Kanske inte så jättespännande. Men vi ska skapa lite maträtter idag. Vi behöver min mod lite maträtter. Jag vet inte, ska jag ta bort partiklarna förresten? Vad tycker ni? I det här biomen så är det en massa partiklar. Ska jag ta bort dem? Ni får gärna skriva det i kommentarerna i så fall. I alla fall, idag så tänkte jag göra maträtter. Och jag har skapat ett sätt att göra mjöl på. Vi tar wheat och lägger in i en stonecutter. Då får vi flour made from wheat. Så det här är alltså mjöl. Vi tar mjöl, mjölk och ägg. Och då får vi då en pannkaka. Den här pannkakan är ju bara en cirkel än så länge. För att det här kommer inte se ut så sen. Tjoho, här är jag i cirkeln. Vi äter upp den. Åh, jag fiser. Men det är inte så mycket mer än så. Utan nu ska vi liksom skapa olika maträtter. Och vi ska göra 3D-modeller. Och vi ska ha det jättetrevligt. Nu ska jag äta pannkakan igen. Så varje gång man äter en pannkaka så fiser man. Jag vet inte varför. Men så är det. Visst borde man också kunna göra hamburgare. Jag tycker det. För att man har ju bröd på varsin sida. Vi kan visa upp här. Vi gör ett nytt recept. Som heter hamburger recipe. Och här i det väljer vi då att vi ska crafta med bread överst. Och bread, eller ska vi göra slice bread? Jag tänkte om man ja, vi kanske ska göra så. Vi gör en ny så här halvbröd. Och så craftar man där genom att man slicear bröd med svärd. I receptet kanske. Vi håller den här uppe i alla fall. Och jag har lagt in pannkakan nu. Vi tittar vidare på Burger bun heter det väl. Hamburgbröd. Vi skulle kunna göra det. Ja, men det gör vi. Vi gör ett halvt bröd. Här här har vi hamburgbrödet. Okej, vi sparar den här som en PNG. Ska se PNG där. Och så sparar vi som burger bun. Det enda jag behöver göra nu är att importera hamburgbrödet i M-Crate. Det här är mitt schema, det ska jag inte riktigt titta på. Ni kan klicka på det i videobeskrivningen om ni vill. Här, vi ska importera Burger Bun-grafiken. Där var den. Burger Bun. Make a burger! Det är så bra. Vi behöver inte göra något speciellt med det här. Den kan stäcka i 64. Men jag behöver liksom inte göra några triggers eller så med det här. Och sen tar vi då hamburger recipe. Vi börjar med burger bun. Oh, det är vit. Det kanske ska vara vit. Nej, det blir genomskinliga. Precis. Burger bun. Dubbelt. Och sen, vad heter den? Beef, eller? Cooked beef. Och då blir det en hamburgare här sen. Vi måste göra själva burgaren då. Och vi kan börja med att göra själva burgaren här. I, vad heter det? Blockbench. Själva 3D-modellen. För jag vill ha en 3D-modell och inte en platt bild. Pannkakan passar ju som en platt bild. Men hamburgaren är nog lite bättre om vi kan se den i 3D. Så vi gör en liten sån här. Vi ska ge en cirkel typ. Vi drar ut lite block. Jag älskar de här programmen. Jag tycker det är så jäkla kul. Så vi tar, det blir 8x8. Det blir nog bra. Sen ska vi avrunda lite också. Kopiera den. Dra ner så där. Så gör vi bara så att det blir en enkel avrundning så här. Så. Och oj. Det. Så. Och så det. Så. Så ska vi bara rotera. Oj, så. Blir det jättebra. Move. Och så upp där. Gud, det här blir nog ganska bra. Det kan ju lika gärna så här, va? Det är mycket enklare istället för att flytta och rotera och hålla på. Så. Nu har vi då undersidan av brödet. Nu behöver vi köttet. Och då drar vi bara upp en sån där. Ja, det är väl det som krävs bara, va? Så kan vi egentligen kopiera. Så vi tar alla de här grejerna förutom den. Kopierar. Sätter överst.
Så, och så ska vi bara göra någon typ av topp här. Det blir ganska enkelt ändå. Typ så. Kan det här bli någon börjare? Jag tror det. Alltså det ser inte så jättegod ut. Men jag är nöjd. Vi gör så här. Så när man håller den här i handen då, då ser det ut så här. Jag ska se hur det ska rotera. Så! Och så. Så. Det är jättebra. Håller man en hamburgare i handen. Man håller med den typ så här, va? Den inte ramlar ut. Så det blir skitbra. Third person. Åh gud, då måste jag göra exakt samma här. Kan jag inte bara referera till den andra? Så. Skitbra. First person. Du måste ju se början. Så här, va? Så. Man ser den i bild, verkligen. Det blir asbra. Och sen first person left. Får dra upp den här igen. Sen ska vi ha på... Om man sätter den på huvudet. Ser ut så här. Men nu kommer man inte ha den här på huvudet. Men om man vill ha den på huvudet. Om man lyckas fuska in den på huvudet så ser det ut så. När den ligger på marken. Så ser det ut så här. Svävar den lite grann. Och sen i en item frame. Så skulle vi kunna... Rotera lite så här, va? Så kanske. Ut så. Nej. Är det snyggare om... Det här var svårt när det är 3D. Man vill ju ha så att det ser ut som en hamburgare. Här ser det ut som en svamp. En brun svamp. Får köra så här bara. Så in med dig. Så. Nej, så. Jag vet inte riktigt. Jag har bestämt mig för att göra... En kniv istället. Tools för den ligger jag precis. That's not a knife. This is a knife. Jag klurade långt och länge på hur jag skulle kunna göra det här. För i mitt drömscenario så skulle man kasta upp bröd i luften och sen slicea det. Men med ett svärd för att kunna halvera det på en burger bun. Jag vet inte hur man gör, jag är jättedålig på... Jag börjar bli bättre på M-Creator, men jag är fortfarande väldigt, väldigt dålig. Men i alla fall så gjorde jag en kniv och tänkte jag, då kan man göra ett recept om man använder kniven och bröd för att få burger bun då. Den här har ju ingen efficiency av någonting egentligen. Shutability 0. Attack speed 1. Den gör typ 0,1 damage. 0,51 blir jättebra. en halv melee damage gör den på folk. Durability. Alltså 30. Skitdålig. Man ska inte slåss med kniven helt enkelt. Man ska bara skära upp bröd med den. Så det var det. Då har vi gjort en kniv. Nu ska vi göra ett recept. Burger bun recipe. Och nu ska vi välja då kniven. Vart det nu är. Knife. Där är knife. Och bread. Blir burger bun item. Ja, precis. Så nu vet vi det. Och den här kan ju stacka hur mycket som helst. Så det här, vi tar shapeless recipe där precis. Nu, nej men det är inte mer än så, va? Jag tror att nu har vi gjort allting för att kunna göra hamburgaren. Så vi har en kniv som vi skär upp bröd med. Vi har gjort receptet till hamburgaren. Okej, vi testar det här i spelet. Så, vi tar det från början. Vi ska göra wheat. Snyggt. Just det, jag måste ha mjölk också, ja. Milk. Tog slut på mjölk här. Så, mjölk, flour och ägg. Gör det pannkaka. Gud, vad fin den var. Så jäkla gott. Okej, okay, nice. Nu ska vi göra hamburgaren. Och det vi ska ha är... En järnbit, en liten stickbit. Sätt ihop de här två. Får vi då en knife. That's not a knife. This is a knife. Så, nu har vi kniven. Den är jättedålig och liten. Jätteliten kniv. Men den här kniven kan vi använda för att kapa bröd tydligen. Så lägger den där och så lägger den där. Burger bun! Jag vet inte vart sesamfröna kommer ifrån. Nej! Den konsumerar kniven! Det där får jag fixa. Men det... Det löser sig. Okej, vi måste ha två burger buns. Och sen ska vi ha... steak.
Så vi lägger två burger buns där. Och så steak. Oh, kolla! A tasty burger! Vad stor den var! Fast inte när man håller den i handen. Oj! Texturen. Jag glömde måla den på undersidan. Ah, jag får fixa det. Men kolla vad... Vilken vacker! Och om man äter den här då... Då kommer det en liten bajs! Ja, det är så mogen som jag är. Fast det kommer... Det kommer mitt... Jag skulle ju egentligen att den spånar liksom i arslet på en. Alltså... Min mod är så dum i huvudet. Okej, okay, ganska... Ologisk iklickning i programmet. Jag kan visa snart, men nu har jag fått det funka i alla fall. Så nu tar den bara bort brödet när man slicer det. Man borde få två stycken egentligen. Jag ska nog göra det, att man får två stycken istället. Men det man skulle göra, det var att på kniven, så på properties här, så skulle man välja den här. Does item stay in crafting grid when crafted? Vilket är lite ologiskt, för att den här meningen tyder på att när man craftar kniven så ska de objekten stanna i crafting gridet. Men den här ibockad betyder då att kniven stannar när man craftar hamburgerbrödet. Men jag ska nog som sagt uppdatera så att man får två stycken burger buns. Det tror jag blir mycket bättre. Nu ska vi klura ut, vi ska göra en maträtt till, men jag vet inte vad jag ska göra. Så vi ska kika på hur vi ska lösa det problemet. Vi skulle kunna göra typ lingonsaft, för det är ju typiskt svenskt. Det finns ju sweet berries med i spelet. Så man skulle kunna ta sweet berries i en sån här brewing stand. Så lingon recipe. Då tar vi alltså lingon och sen ska vi ha de här glasflaskorna. Och då kommer man få lingonsaft. Så nu måste vi göra lingonsaft. Just det, jag kanske ska måla klart den här. Jag ska måla klart den här och sen ska vi göra en modell för lingonsaft. Eller om vi bara gör en glasflaska, en 2D-bild. Men det är lite roligare man har faktiskt en riktig 3D-grej. Mm. Jag ska se. Då ska vi se om jag har gjort allting rätt nu. Vi ska ha brewing stand och vi ska ha sweet. What? Varför? Jaha, det var Sture! Så jävla oväntat. Vi ska även ha socker. Det var som min fru sa. Ja, exakt. Det var som din fru sa. Kan du bara inte gå här och prata? Vad äcklig. Brewing stand. Vi ska ha glasflaska. Oh my god. Vad händer nu om... Jag lägger den där. Och de... Nej, det går inte att sätta in glasflaskor där. Varför inte då för? Det var som min fru sa. Kan jag sätta in... Nej, men vad... Det var som min fru sa. Oh my god, vänta ett tag. Jag måste... Var är jag någonstans? Du... Nu dör jag. Ja, det gör du faktiskt. Nu fick jag skrynklig hud. Men fan vad värt det var. Gud vad värt det var. Varför kan jag inte lägga in glasflaskor där? Och problemet var att man inte kunde lägga in fler. För man bara skulle kunna klicka in typ en hel stack. Men man var tvungen att klicka in en och en. Detsamma med sockret som jag la här då. Men jag tror att det här kommer skapa lingonsaft. Jag hoppas det i alla fall. Kom igen. Oh, den gjorde så! Ah, a sweet, sweet taste of home. Okej, okay. Så den, den förvandlas då till den då. Och då behöver jag inte ha glasflaska alls då. Kan jag bara lägga in en socker här. Och en sån. Ah, det var inte meningen. Jag vill ju ha det på glasflaska. Men titta nu vad fin den här är. Lingon står här. Och du är bak och vänt. Lingon. Man kan se det om man zoomar in. Lingon. Visst är det vackert? Spara en bild. Men det här var ju inte så coolt. Jag ville ju att man skulle använda glasflaskor till det här. Så jag får ju om receptet tror jag. Vet inte om det går att... automatisera det här på något sätt heller. Men nu har jag ändrat receptet i alla fall. Så nu ska det bli lingon. Men det kanske inte blir lingon i alla. Det borde kanske bara... Oh, nu! Åh! Oh, så här vill jag ha. Okej, okay, lingonsaft har vi nu. 5 stycken. Och... Dricker vi den här. Då ska jag få en glasflaska. Fast... Åh, oh, jag skulle tagit bort den. Ja, just det, precis. För det... Ja, men vänta nu, den kan ju konsumeras i och för sig. Om vi hoppar omkring lite så här. För jag tror att om jag är i survival mode så kommer lingonflaskan att konsumeras. Men nu var jag i creative så nu
Gjorde den inte det? Man ska få en, tillbaka en glasflaska i alla fall. Här går Stamsite. Tjena! What's up? Kan jag bli hungrig snart eller? Så hoppade jag knäcka Lorbens halsen. Men ni såg att jag fick speed i alla fall. Det är för att det är väldigt mycket socker i lingonsam. Så då springer man jättesnabbt. Nu ska vi se. Oh. Där fick, försvann den, ja. Och jag fick en extra glasflaska. Det var ju bra. Så då funkar det. Jag har gjort lingonsaft i Minecraft. Tack så mycket för att du kika. Hörs nästa gång. Hej då.